Tack gode Gud att du är här. Tack själv. Don Luigi hatar om någon är försenad. Ja, jag kommer aldrig för sent om det inte har hänt någonting. Det är bra. Okej. Okay. Vadå? Är du misstänksam mot mig på något sätt? Den här tar jag. Alltså, vadå? Du, en sak till. Okej. Okay. Glöm inte bort att ge Don Luigi en klassisk italiensk maffiahälsning. Han är väldigt noga med traditionerna. Han brukar vara det. Ja, precis. Jag gör det. Varsågod. Var är han? Don Luigi. En ära. Jag ska göra allt för din familj. Hej, på italienska. E preco di doni di peroletti famiglia. Io sto cercando un sole freddo che non pietà la sigarra e bene. E sono muscolare come sono. Sì, oh Luigi Don Bene. Molti bene, bossi. Det är bra, du är en hårding. Tough guy. Och jag vet att du gärna vill bli en del av familjen. Jag har väntat på att bli en del av denna familj. Och då ska det inte vara några bambinos. Men det är ingenting man bara blir. Därför fick du två uppdrag förra veckan. Ja. Det första var att smuggla tjuvgods över gränsen. Vad gömde du tjuvgodset i? Här, in i ringen. Kanon. Du bara tog av den av fingret, stoppade in diamanter på insidan och där är den. Men det var ju ringar du skulle smuggla. Det är en del av bytet som är ringen, som är inne i ringen, som är nedsmält i en mindre ring, som kommer ut i den större ringen, som man bara gnider på det så åker den upp så här och så blir det. En ny teknik, Don Luigi. Molto bene. Nej, det är så. Berätta om det andra uppdraget. Ja, det var ju att ta av mig klockan, kasta den över gränsen, springa över gränsen och säga jag har tappat något, komma tillbaka, inse att jag inte kan komma tillbaka, hyra en bil, sälja den, få pengar för bilen, sno ett litet barn, köra med det över gränsen och kluta till indian. Jag gjorde det, precis som du sa. Men det viktigaste, det var att du skulle ta feta Arne ner till hamnen. Hur gick det med det? Arne är numera nere i hamnen. Inte bara i hamnen. Runt foten så har han sotans klot. Runt handleden har han kaptenens mössa. Han andas inte längre. Men han är min brorson. Du skulle lära honom att fiska. Det gick inte att lära honom fiska. Jag försökte, så här gör man. Och plötsligt bara han trasslade in sig i någonting som någon sotare hade glömt där. Och bara, hur gör man? Och så föll han över bord. Benet först, armen efter. Och jag dyker i, jag hoppade efter. Jag tänkte, åh, han får inte dö, det är din brorson. Han får inte. Jag simmar. Det är borta. Bra. Det är borta, han är borta. Det är bra, du tar egna initiativ, det tycker jag. Det är liksom bara moving and a grooving and a hopping and a bopping and a rocking and a rolling and a having a good time. Put your left foot down. Jag har hört att du har umgåtts med en ung, vacker kvinna sista tiden. Berätta om henne. Inte bara sista tiden. Näst sista tiden också. Mm. Och innan dess. Då var hon yngre. Hur är hon? Hon är sval, skön, vilseledande, kurvig, mysig, mystisk, magnifik, makalös. Masturberande inte. Nej, det är jag som får göra det åt henne. Och ändå är du förlovad med min dotter. Det är konstigt att du påpekar det just nu. Ta bene, bulte. Jag glömmer så lätt. Ta in dem bägge två. Jag glömmer. Förlovningsringen, var är den? Här har du dina bägge damer. Kyss dem som du vill ge ditt hjärta. Förlåt. Men det kan bara gå på ett sätt. Men tro